Jag tycker det är så fräckt, för idag i Lottamöter så ska vi träffa en fantastisk kvinna. En powerful, måste jag säga. Och det är inte Bettan Andreasen, det kan jag säga. Utan det är någon helt annan. Och hon gör så mycket för barn och gör mycket för sin familj. Hon gör mycket för vårt land. Det gör hon verkligen. Det måste jag ändå säga att hon gör. Det måste jag ändå säga att hon gör. Det gör ganska mycket för vårt land. Det måste jag ändå säga att hon tycker att hon gör. Det måste jag ändå säga att jag tycker att hon gör. För idag så ska jag få äran att träffa hennes majestät drottningen. När det är skolar och dyker i tidningen, då kan man fråga sig ibland. För det står alltid något som är så svårt att tro, som man undrar är det sanningen. Ja, det står alltid något som är så svårt att tro, som man undrar är det sanningen. Är ni lika spända som jag är? För nu har hon kommit. Alltså det här är ju hur kul som helst. Är ni redo nu då? Ska vi se vad det är för vinst i billuckan? En drottning! Hej Lotta! Väldigt fint att träffa dig med. Välkommen till slottet. Och jag tycker vi går och sätter oss, eller hur? Det gör vi. Kom. Drottningen, alltså jag måste få fråga. Lotta, jag måste bara få den fråga. Ja, hur känns det att vara nykär? Det var så länge sedan som jag kungen, vi pirrade till och det sa klick. Hur är det? Ja, men alltså, jag vet faktiskt inte. Men gud, det kan jag inte svara på, drottningen. Det kan jag faktiskt inte göra. Men alltså, det känns ju underbart, måste jag säga. Alltså, tänk att vara med en man som har liksom, han har någonting extra. Känner du inte du som en kung? Hur är det? En läkare med doktorn? Har du läkarbesök varje vecka? Går du på återbesök? Ja. Eller hur går det till? Det var så länge sedan jag var på undersökning. Jag kan säga så här att jag tar gärna läkarbesök nu för tiden och tar gärna de recepten som han ordinerar. Det kan jag säga att jag gör. Och tror du att doktorn har några tips till kungen? Ja, vad kan han säga? Jag skulle vilja... Jo, nu har jag faktiskt ett tips. Alltså det bästa tipset som jag kan ge, som faktiskt han har sagt till mig, det är... Lotta, jag måste gå. Peter, Niklas... Nej, varför säger jag det? Oh, det var inte fint. Jag måste ta hand om hela vaktparaden. Ja, nu kommer det en drottning. Hej då, Lotta. Och där försvann drottningen. Jättekul att träffa henne. Vi ses.